Då var det dags för den årliga pristävlingen. När tre finalister ska tillverka en fyrverkeripjäs av vad de kommer över här på ön. Jag säger klara, färdiga, gå. Ja, jag har skrapat ihop lite mossa och lite halm och saker och skrapat ihop till en liten pasta som jag har bakat ner i ett litet näverrör. Och jag tror på den här, så vi kör nu. Ja, jag har kallat min Nostradamus. Och gjort den av lö och lite välling vi hade i lägret och kaveldun och geggamaja som hette att det var där borta. Så det är två pipor alltså som är tvåpipigt, Erik, ska man säga då, utskjutningsröret alltså. Kommer den här. Tar en stund innan den kommer. Det kom det. Första röret. Det kommer andra. Fan, det var inte den effekten jag hade riktigt räknat med alltså. Jag tror det är fullkomsvällingen alltså. Det var MacGyver som har gjort detta det första gången jag såg det på tv. Så jag har bara kopierat kan man säga. Men det blir riktigt som jag tänkte mig då. Fasen också. Jag var missnöjd alltså. Det blir varken hackat eller malet med smällarna. Alltså, utan det blir bara en vanlig sån. Ja, så. Det blir mest rött alltså. Cinnober och allt. Väldigt missnöjd med smällarna. Ja, okej, då är detta min fyrverkeripjäs då. Det var ju inte lätt alltså. Jag har jobbat då mycket med vass som runt om och sen har jag proppat den full med, ja, som vi säger hemma, börs då. Det är barr och löv och lite blåbär och grejer kanske för att sätta lite kulör på det hela och sådär. Då ska vi se. Där tog han då. Tycker jag är värd är att jag har gett mer än 100% i tävlingarna då.